Kriget blir till slut en fråga om att inte dö av granatsplitter. Att lära sig känna igen ljuden och ljusen. De där enstaka ljusen som lyser i mörkret. Vi styrs av våra instinkter och blir djuriska på något sätt. Det finns inget stort i livet. Jag heter Monica Hirsch och är författare och journalist. Här vid sidan har jag en ny bok med titeln Modet att minnas sex kvinnor om kriget i Bosnien och Herzegovina. Det är en bok med ett alltigenom kvinnligt perspektiv. Och när den utkommer nu i december 2020 är det 25 år sedan fredsavtalet, det så kallade Daytonavtalet, undertecknades. Orden jag läste är Ismeta Zafic och det är hennes blick du möter på omslaget. 1992 var hon 15 år och skulle gå ut åttonde klass. Men skolavslutningen ställdes in. Kriget var på väg. Allt avstannade. Drömmar, ambitioner, framtidsplaner. Hon och bokens andra kvinnor är födda och uppvuxna i det forna Jugoslavien. De är i olika åldrar, med olika bakgrunder och från olika delar av Bosnien. Då, när de var unga, talade man inte om religionstillhörighet och olika etniska identiteter. Nationalism var för dem främmande och kriget trodde de aldrig skulle drabba dem. Jag läser inledningen i Tanja Halilovics berättelse. Hennes porträttbild med all sin skörhet gör hennes ord än mer drabbande. Det spelade ingen roll om jag överlevde eller inte. Jag ville inte skämmas för något som vi gjort mot någon annan. Ingen skulle heller någonsin peka på mina barn och fråga dem, är du serb eller muslim? De skulle aldrig behöva svara, nej, jag är blandad. Blandad, ingen gillade det ordet, inte jag heller. Jag tänkte, Gud, att folk är så dumma att de resonerar så. Kvinnorna minns och berättar vad de tvingades uppleva och det ohyggliga våld de blev vittnen till. Här finns också dramatisk flykt, flykten till Sverige och anpassningen i det nya landet. I mina Murtić betraktar läsaren med vemod. Jag kunde ha varit en av alla de kvinnor som torterades och våldtogs sommaren 1992 i min hemstad Visegrad. I Visegrad har det begåtts folkmord och systematiska våldtäkter. Jag har hemska minnen och skuldkänslor än idag för att jag lyckades fly, att jag klarade mig när så många blev kvar, tillfångatogs, innebrändes, dödades. Jag fick föda vårt barn i säkerhet, i Sverige, en son. Han blev ljuspunkten, glädjen. Modet att minnas är en viktig och lärorik bok. Och kvinnornas minnesberättelser tillsammans med de känsliga porträttbilderna mycket berörande. Men allt är ändå inte nattsvart. Här finns värme, hjälpsamhet, kärlek och stolthet. Stolthet över att det går bra för familjerna i Sverige. I bokens inledning skriver Ivana Maciek, socialantropolog vid Stockholms universitet, under rubriken Inget mörker utan ljus. Hon anlände till det belägrade Sarajevo första gången i september 1994 med hjälp av FN:s luftbro. Och i bokens efterord under rubriken Kvinnors erfarenheter av krig skriver forskaren och den feministiska aktivisten Gorana Mlinarević.
Hon växte upp i Sarajevo och var 19 år när kriget bröt ut. Kvinnor är mer sårbara än män för traumatiska händelser, har större biologisk sårbarhet. Det säger traumapsykologen Frida Johansson Metso vid Transkulturellt centrum i Stockholm när jag intervjuar henne till mitt förord. Våra hjärnor är så konstruerade att starka, känslomässiga, oftast traumatiska händelser som vi upplever lagras mer koncentrerat än andra minnen. För att vi ska komma ihåg dem, för att de ska fungera som varningssignaler, kunna aktiveras och hjälpa oss i liknande situationer i framtiden. Men minnen förändras och det går att vänja sig vid sina fasansfulla hågkomster. Inte så att de försvinner, det förstår vi alla, men så att man kan gå vidare utan att allting färgas av det man varit med om. Det krävs mod att stanna upp och på nytt utsätta sig för starka känslor av hot och rädsla, för tankar och kanske obearbetad sorg. Och sen dela dessa svåra minnen, självutlämnande och personligt.